Sverigedemokraterna, Örebro län. Jag jobbade 4 år som riksombudsmannachef i partiet. Och jag åkte land och rike runt, och det är säkert en del av er här inne som träffar mig under den tiden som vet att jag tyckte det är väldigt kul med organisation. Och det som är roligt med organisation är att när man får det att funka, då blir man inte själv en flaskhals. Då behöver inte allt passera med en person, utan då kan man lösa det här själv. Har ni sett någon gång när vi har skickat ut så här artiklar och insändare som är skrivna på fantastiskt fin svenska och det är högtravande och alltihopa sådär? Har ni sett det någon gång? Vi har skickat ut era kommuner också alltihopa sådär. Det är Thomas som skriver, det är inte jag. Jag vet vad jag är bra och dålig på. Och jag har inte den svenskan som han har. Jag är svensklärare för 1:an till 4:an. Det säger ganska mycket jämfört med en person som är lektor i området. Så vi har handplockat honom för att han är duktig på att skriva. Och det här gänget, SD skolpolitik. Hur många här inne är med i SD skolpolitik? En? Ja. Om ni är intresserade så kontaktar ni Patrik, så kommer du kontakta mig. Så kommer vi lägga in personer här. Vad gör det här gänget då? Jo, de har en fot i verkligheten. För de jobbar oftast väldigt mycket, eller brinner väldigt mycket för skolfrågorna. Och den andra har man i politiken. Varför är det så bra att samla ihop det här gänget? Jo, jag tänkte så här, antingen åker jag runt till 200 ställen. Och då vet nog inte ens mina barn vem deras far är. Eller också så samlar jag ihop allihopa. Så jag samlar ihop skolträffen. Är det bara Patrik som har varit på skolträffen eller någon mer? Ja. Skolträffen samlar jag ihop. Vi var en gång i Stockholm och sen har vi varit 2 eller 3 gånger i Strängnäs. 2 gånger i Strängnäs, ja. Och vad gör jag då? Ja, jag gör ungefär som nu. Jag står och babblar en liten stund och inspirerar och engagerar allt det så här. Och sen släpper jag lös dem. Så 1,5 dag jobbar de med vår skolpolitik. Och tar fram nya förslag, nya idéer, nya tankar. En del är lite mer vilda än andra. Får man liksom dra tillbaka lite grann. Och andra är klockrena. För de här har ju förankring i verkligheten. Tyvärr nu så är de inte 200 längre. De är 300. Av de 300 så har vi handplockat ett gäng på 20 stycken. Patrik är en av de som sitter där i. Lite geografisk placering, vart vi har folk. Men samtidigt så ska man antingen brinna eller vara specialist inom ett område. Och första gången ni presenterar er för varandra, Patrik, så tror jag ni chockade varandra allihopa. Med vilken kunskap som sitter i det här gänget. Det sitter rektorer, det sitter lektorer, det sitter professorer, det sitter liksom allting här. Och vanliga barnskötare eller personer som riktigt brinner och engagerar den här saken. Så att det är väldigt, väldigt stor grupp i det här. Nu kommer dagens första utmaning till er. Jag bjuder på pizza. Om någon kan svara på den här frågan. Säg ett skolpolitiskt. Vi har haft 5 presskonferenser tror jag. Med ungefär 30 förslag drygt, kanske någonting. Säg ett skolpolitiskt förslag som media har tvärståkat fullständigt. För vi är ju Sverigedemokrater. Jag menar, så fort vi säger någonting så hoppar de på oss med liksom eldgaffeln. Säg ett skolpolitiskt förslag, så bjuder jag på pizza. Katederundervisning. Ja, fast det har ju inte drivit. Vi har inte stått på presskonferens och satt den. Det är bara jag som säger. Men annars är det bra tankegång där. Fast de har ju fel med det, men det är en annan sak. Det är väl något med Shanghai då? Ja, Singapore, ja. Den var så stor så den riktigt kopplade man inte riktigt. Och det är därför när jag åker runt och föreläser så berättar jag verkligen den. Men man har inte sagt att den är dålig. Man har bara inte förstått bredden utav det hela. Nu har man gjort det. Därför att jag var i Singapore. Jag har haft Singapore framför ögonen i ungefär 1,5 år. Och Shanghai. För jag trodde Shanghai var originalet. Så jag åkte först till Shanghai. Och när jag kommer dit så inser jag, nej, det här är ju kopian. Vad är kineser duktiga på? Kopiera, självklart. Så de snodde ju idén. De snodde idén från Singapore. Så att jag var bara där några dagar. Så insåg jag, nej, det är Singapore jag ska åka till. Singapore är outstanding best. Har alltid varit de sista åren. Och kommer fortsätta vara under lång tid. Om inte vi andra engagerar oss i det här. Jag kommer tillbaka till den tråden. Men varför har de inte trashtalkat de här förslagen? Man har möjligtvis ställt frågor, men inte liksom, gud vilket dåligt förslag det här. Och ni är helt ute och seglar, för det har de varit snabba med att göra på andras förslag. Det är inte framtaget av mig. Det är framtaget av det här gänget och det är framtaget av de 300 personerna. Jag är bara någon sorts helikopter som ska försöka passa ihop alla de här pusselbitarna. För ni är idésprutor och helt, ja, det kommer idéer både höger och vänster överallt ibland. Och
Vi tänker inte lägga politiska förslag som inte förankrar i verkligheten, som inte finns analys och forskning bakom. Så därför har vi plockat fram massor med förslag. Det kommer vi se här idag. Och allt där är handplockat. Nu har Sverigedemokraterna varit i Singapore. Vi är det första partiet, vi är överhuvudtaget de första politikerna som besöker Singapores system. Överhuvudtaget. Det är aldrig någon som har varit där. De har varit bäst i 8 år och ingen från regeringen har någonsin åkt dit och tittat. Jag menar, det är ungefär som om vi skulle ignorera Barcelona. Nej, vi tittar inte vad de håller på med. Medan alla har ju kopierat deras fotbollsstil egentligen. De är bäst. De gjorde mest mål och vann flest matcher. Ja, det börjar med att kopiera de här sakerna. Fler och fler lag börjar spela på ett visst sätt. När vi spelade fotboll när vi var unga, då spelade vi inte fotboll på det sättet. Då var det och sen den som var snabbast sprang ifatt bollen ungefär. Idag då står man och jonglerar med bollen och leker liksom runt hela tiden. Tills någon öppning öppnar sig. Den tålamod hade vi aldrig när vi spelade fotboll på den tiden. Så att, varför inte åka och titta på det bästa? Jo, av en händelse så ska nu Helene Hellemark Knutsen åka och titta på Singapore. Vi har aldrig varit där och nu helt plötsligt vallfärdar man dit för de ska ta med sig hela vetenskapsrådet och ett antal tjänstemän för att studera det här. Jag vet inte hur jag ska göra därför jag vet att hon gör fel. För hon besöker inte huvudorsaken till att det är så bra. Huvudorsaken till att det är så bra, det är Minister of Education. De har en skolmyndighet. Hur många har vi i Sverige? 53. Bra! 53 stycken skolmyndigheter. 53. Nu kommer pizzachans nummer 2. Vad heter mötet som de har när de kommer överens om skolans politik? Är det någon som vet? De har inget. De har aldrig träffats. Så högerhanden och vänsterfoten och nacken och armen och arslet och allt vad man sitter på kroppen. De jobbar inte tillsammans. De kör sina egna små race. Vi satt 34 stycken ledamöter som sagt. 17 ordinarie och 17 ersättare i riksdagshuset. Och frågan kom från OECD. Vem bestämmer i det svenska skolsystemet? Är det någon som vet? Kommunerna. Kommunerna. Det är fel. Fortsätt. Vi var 34 ledamöter så vi behöver inte vara rädda för att gissa fel. Vi var 34 ledamöter som jobbar i riksdagen. Ingen av oss gissar rätt. Så kom igen. Ja. Ekonomiska tjänstemännen på kommunen. Bra gissning, men fel. Patrik? Ingen. Det är rätt. Därför att när vi gick hela varvet runt så sa vi kommunen, tjänstemännen, politikerna, rektorerna, eleverna, föräldrarna, lärarna. Alltså vi räknade upp alla vi kunde komma på. Och han sa bara fel. Vilka är det som bestämmer då? Där har ni problemet, sa han. Ni vet inte. Vi vet inte som vi bestämmer svenska skolsystemet idag. För riksdagen bestämmer ju över kommunerna. Men kommunerna har ju självbestämmande. Och i kommunen så är det skolchefen som bestämmer över alla skolor. Det blir lite mörkt här. Kommunen bestämmer över alla skolor. Men rektorn är självbestämmande på sin skola. Och läraren är ju faktiskt den som driver i klassrummet. Och eleverna ansvarar för sin egna studier. Alltså, vi vet inte vem som bestämmer. Är det konstigt att vi inte lyckas bättre? Vill du se mer av föreläsningar som denna eller uppleva just den här föreläsningen i sin helhet? Bli en del av partiet genom att ansöka på sd.se/medlem. Håll därefter koll i din inkorg inför nästa evenemang. Är du redan medlem och önskar se en specifik föreläsare, ta då kontakt med din ordförande antingen lokalt eller i distriktet.